Jag tror att en av mina kompisar vill att jag skulle göra det här. Då ska vi spela Draw a Stick Figure Epic 3. Jag har, som ni har sett, har jag spelat lite här. Oj. Ja. Och ja. Som ni ser, det här är min gubbe. Min fina lilla gubbe. Så, ja, okej, jag kör väl här då. Okej. Ja, men det man gör i spelet mest är... Man målar saker för att typ fixa saker. Just nu håller vi på att vattna saker. Och så finns det fiender sen också. Ja. Så vi får se lite här. Men vi skulle göra så här. Så jag vet inte. Okej. Nu kan han äta den av någon anledning. Så, det är typ så här spelet går ut på. Och, ja. My pickaxe. Ja, jag ska göra, nu ska jag göra en pickaxe. Så antalen ska jag göra så här då. Så. Sen vet jag inte vad jag ska göra. Vi ska hugga stenen. Ja, vad annars skulle vi göra? Ja. Alltså, vad annars skulle vi göra? Oj. Let's go. Okej. Jag antar att vi ska använda pickaxen. För att... Så. Sen ska jag typ, ja, men det är så här spelet går ut på. Det är lite ett survival-spel. Men det är det som är kul. Det är... Jag har typ precis startat det här. Ja, det är så. Ja. Och så händer det här också. Ja. Jaha. Vänta, vad händer nu? Nu går han in i den portalen. Okej. Så. Okej. Ja. Jag tror att en kompis vill att jag ska göra det här. Det... Ja... Vi har gjort det tillsammans. Så. Det är en... Ja, det... Det är kul, det här spelet. Men jag vet inte direkt, för jag har spelat... Tvåan förut tror jag. Lite. Men jag har aldrig direkt kunnat komma vidare. För något hände, jag vet inte. Men jag har spelat något sånt där spel och det var väldigt konstigt.
Nu ska jag fightas mot dem. Okej. Okej, om jag får en sån. Kan jag få en sån? Få en sån och få en sån. Det var lite konstigt. I alla fall. Jag måste kanske... Här har jag ett. Okej. Hur ska jag komma över här då? Vi kanske kan kolla här. Något, om något kommer. Oh! Vad är det här? Vänta, jag måste gå! Back! Nej! Continue, yes. Om herregud. Så, vi är tillbaka. Jag dog och så. Så jag var tvungen att... Ja. Nu antagligen så ska jag göra så här. Där. Inte. Det var ju inte bra. Nej! Jag ska inte dö. Jag har ett liv. Vad hände här då? Åh, nej. Vad har hänt nu? Jag har buggat fast. Men vad händer om jag... Edit. Edit, kanske? Vad händer... Alltså... Jag tror jag behöver... Ja, jag lyckades komma ut. Jag är kanske glad. Ja, jag vet det, men... Den här måste växa. Ja, jag fattar! Jag ska göra så där. Och nu hoppar jag på den. In här. Okej. Jag vet inte. Och så åker jag ner för ett stup. Ja, jag klarar första banan. Jag undrar vad som händer nu. Okej. I alla fall. Jag bara blev lite sugen på att spela det. Jag såg en kompis spela det som sagt och jag vill också spela det. Fast det är ju min första spelvideo. Om man inte räknar med samvita skatter. Så. Vi... Okej. Här finns det banor, tror jag. Ja, jag fattar. Okej, men om ni vill se mer av det här, likea och subscriba på kanalen. Och... Så ses vi någon annan dag.